Snart börjar morgongänget klockan 09.00, så går vi live. Vi kommer bland annat prata om att det har kommit uppgifter på att ukrainska flyktingbarn har blivit piskade av arabisktalande ungdomar i Ronneby. Vi kommer prata om en skolavslutning som skolan tänkte flytta från kyrkan, men då satte eleverna ner foten. Och så kommer vi även prata med Dick Eriksson om varför centerpartister nu lämnar Centerpartiet i så stor utsträckning. Vi kommer även prata om Arlanda-kaoset och mycket, mycket mer. Så glöm inte att kolla, klockan 09.00 kör vi igång live på YouTube.